kul att den här bilden är här, för att det är lite speciellt, för att efter OS-silvret så hängde de upp en bild på mig på Lombia tillsammans med alla legender som har fått sin hockeyfostran i Kiruna. Det står där: på väggarna i Lombia slitna läktargångar är det tätt mellan bilderna på de gamla hjältarna. Den senast upphängda bilden är unik, den föreställer en tjej. Man har hamnat i ett fint sällskap, säger Emma Eliasson. Men den fick inte hänga där så länge. Det var bara ett fåtal månader innan den blev nerplockad. Den var i stort sett vandaliserad. Det var varje dag som jag kunde gå förbi den och se att det var nya spottloskor på den. Och folk hade kastat saker på den. Såklart så tog det ju, det gjorde ju ont. Jag tror jag till och med minns att jag valde att ta en annan väg bara för att slippa passera den. Men, och jag vet att jag motiverade bara som avundsjuka. Men jag tyckte såklart att det var synd, för att det var ju, varför kunde de lika gärna inte bara varit stolta över mig? Det känns som...